Nej, men hej på dig! Idag tänkte jag att vi skulle ta och prata om ett av mina specialintresseområden vad det gäller datorer i stort. och Det har att göra med datasäkerhet. Och idag kommer jag snacka om datasäkerhet kopplat till Wordpress. Vi kommer att ta ett djupdyk i en av de här viktiga sakerna dels för företaget och kanske speciellt för webbutvecklaren som rör datasäkerhet och vilka delar av datasäkerhet som kanske kan vara lite extra spännande om man just jobbar med att ha sidor gjorda i Wordpress. Faktum är att när du använder Wordpress för att göra din sida så öppnar du upp för en hel del otrevligheter. Kanske det första jag kommer att tänka på är olika bottnet som försöker hitta sajter och utnyttja svagheter på sajter och det som ofta händer är just kommentarsspam. på det sättet så kan du se att dina säkerhetsinställningar för wordpress inte var tillräckliga. Det är absolut inte ovanligt att du loggar in i dashboarden på en Wordpress-sajt som du tycker går lite långsamt och upptäcker att det, det finns hundratusen kommentarer på alla dina poster och dessa byggs bara upp vecka efter vecka. Det finns många saker man kan göra för att säkra upp sin Wordpress installation och att kolla koll på vilka som får lov att skriva kommentarer och eh, hur man hanterar spam är en viktig grej att tänka på. Vad det gäller spam så finns det ju dels hjälp att få i form av eh, captchas. Man kan be användaren räkna ut något litet enkelt eller använda sig av Akismet som på ett väldigt effektivt sätt ser till att hanterar spam och ser till att eh, rätt personer bara kan skicka kommentarer till din sida. Om vi backar bandet ett eh, litet tag och tänker på varför behöver vi säkra upp webbapplikationer av olika slag? Så vi kan väl ta och prata lite grann om sådana saker Första stoppet på resan får bli var ska vi attackera någonstans? Om vi nu sätter oss in i rollen som attackerare av en webbsida? Normalt sett så brukar det ju vara vi som driftar webbsidan som kommer fram till var ska vi skydda oss? Men ett av de absolut effektivaste sätten att skydda webbsidan på är att sätta in sig i rollen som attackerare för att på det sättet komma fram till var ska vi attackera någonstans? Framför oss har vi en liten bild på hur det kan tänkas se ut och vi har en klient längst till vänster som använder HTTPS för att kommunicera med webbtjänsten. Det här går genom en brandvägg av det lyxiga märket Cisco och trafiken skickas in till operativsystemet. Operativsystemet i sig kommer att kommunicera med webbservern Apache som kommunicerar med modulen som kan POP som i sin tur kommunicerar med Wordpress och eh, Wordpress i sin tur använder sig av teman och plugins för att få webbsidan att se ut som den borde. Trafiken kommer sedan att dirigeras tillbaka i stacken och tillbaka till klienten. Så på det här sättet ser en helt vanlig webbförfrågan ut då de här olika komponenterna är involverade. Så om vi nu ska attackera det här, vad gör vi då? Vi tar och går igenom de olika sakerna en efter en och ser var det verkar vara logiskt då att attackera det här. Ska vi kanske attackera brandväggen? Det var en Cisco-brandvägg och låt oss tänka på att det kanske är en duktig person som har satt upp den här brandväggen. Ja, brandväggen kan vara lite klurig att hacka helt enkelt. Vi tar något annat. Krypteringen ja, det var https-trafik som användes för att ta trafiken till och från servern. Kanske kan vi hitta någon sårbarhet i Transport layer security som gör att vi kan hacka den här maskinen helt enkelt. Ja, TLS-protokollet eh, har ju varit ute ett ganska bra tag nu och eh, tusentals och åter tusentals säkerhetsexperter har tittat på koden och bedömt den här koden att vara helt enkelt säker så Ja, det blir nog nitlott där också. Okej, med ny energi så hoppar vi på nästa grej. Servern som huserar våra grejer. Det kanske är en Windows-server, en Linux-server eller kanske Sun Microsystems server. Någon av de här tjänsterna kör antagligen webbsidan. Nu är det ju tyvärr så att eh, oavsett vilken leverantör vi har av servertjänsten så Jobbade väldigt duktiga människor på de här företagen och en väldigt viktig sak för företagarna är naturligtvis att deras produkter är säkra så att hitta en sårbarhet här kan nog också vara lite klurigt. Vi hoppar vidare. Ah, webbservern Apache. Kan vi kanske hitta någon sårbarhet i webbservern vi kan nyttja? Ja, det är möjligt, men återigen. <laughs> det är GPL-licensierad programvara som har haft många tusentals blickar på sig och jag skulle nog klassificera Apache som en säker hanterare av webbsidor så vi hoppar nog vidare. PHP? Ja, PHP. Ja, där finns ju faktiskt en del att hämta. POP eh, är ju dessvärre också open source och också har haft många säkerhetsögon på sig så nej, kanske är ett svårt ställe att attackera. Wordpress? Ja, där nu börjar det hända grejer i Wordpress. Där kan vi möjligen hitta saker och ting. Eh, kanske är det lite svårt med tanke på att Wordpress faktiskt också är open source och har väldigt mycket säkerhetsrelaterade ögon på sig för att bidra till den kod som faktiskt används i produktionen. Och nu pratar vi ju helt enkelt om Wordpress kärnan, de filerna som du får med när du installerar Wordpress. Det här är välkontrollerade bra grejer så det kan nog vara svårt att hitta en sårbarhet där. Vi tar oss längre upp. Vi kommer in på teman och plugins och landar i. Vem som helst kan göra ett tema. Vem som helst kan skriva ett plugin. Personen som har gjort temat eller pluginsen har antagligen inte så mycket mer på agendan för dagen än att få färdigt saker och ting. Att någons okontrollerade kod och försöka hacka den. Det där verkar vara ett bästa ställe att angripa den här webbsajten på. Vi har ju gått igenom hela modellen för eh, hur kommunikationen sker. Vi tog oss från klienten över HTTPS in till eh, brandväggen till operativsystemet till eh, Ja, Apache webbservern, POP och så vidare. Vi kom fram till Wordpress, men på Wordpress lägger vi ett lager av helt okontrollerad kod i många fall. Om du laddar hem saker som kommer från wordpress.org, teman och plugins som kommer därifrån, då har du viss kontroll på det som du laddar hem. Men om du själv sätter dig och kodar ihop ett plugin eller ett tema, då finns det risk att saker och ting inte är gjorda på ett säkert sätt. Och det är lite det som vi kommer att prata om idag. Hur kan vi ta våran havsverkskod till att bli en professionell och bra kod som gör att vi kan ha våra egna plugins och våra egna teman på våra WordPress-drivna sajter och ändå sova gott på nätterna. Här har vi en gammal lista som alltid är aktuell. Och listan visar upp de tio mest farliga sårbarheterna som vi hittar i programvara i stort. Vi kan se på den här listan vissa saker som är rödmarkerade. Plats nummer 1, 2 och 4 är rödmarkerade och eh, i det här fallet så betyder de rödmarkerade att en wordpress installation och eh, temans och plugins som används på wordpress är mottagliga för de här sakerna. Det är SQL Injection, Operating System Command Injections och Cross-site scripting. Ett dåligt skrivet plugin eller en dåligt skrivet tema till wordpress gör att du blir mottaglig för den här typen av attacker och eh, idag kommer vi gå igenom några olika sätt vi kan använda oss av för att minska den här typen av attacker. Vi kan troligen inte dra ner möjligheterna till noll eftersom det skulle innebära väldigt stora förändringar, men vi kan med ganska lätta medel minska attackvektorn en hel del att göra helt enkelt livet lite bökigare för den som vill attackera våran webbsajt. För vi pratar om det här så finns det några definitioner som kan vara bra att ha med sig under dagen här. Identifiering, Autentisering, Auktorisering och Sessionshantering. Jag tänkte vi skulle ta och prata lite grann om de här olika begreppen för det är bra att ha med sig de här begreppen när vi pratar om datasäkerhet i stort och eh, naturligtvis gäller det även Wordpress installationer också. Vi börjar med den första punkten på listan identifiering och autentisering. Identifiering och autentisering handlar om att bevisa vem man är. Man kan göra det här genom till exempel biometriska data, fingeravtryck och så vidare. Vi kan ha id-kort med ett foto på. Det där är också en identifierar, identifierare. Vi kan använda fingeravtryck, väldigt vanligt på mobiltelefoner att vi använder fingeravtryck för att bevisa vem vi är. Och den absolut vanligaste formen av autentisering som vi använder oss av är användarnamn och lösenord. Man brukar slå samman identifiering och autentisering. Jag tänkte bara berätta lite kort vad skillnaderna är. Om vi får upp en ruta där det står username password, så den första rutan, username, det är identifieraren. Vi använder username-rutan för att fråga användaren vem är du? Hade det varit en trevlig värld där alla hade varit snälla så hade vi inte behövt någon andra ruta. Vi hade inte behövt några password. Men det har vi som sagt som ni säkerligen känner till. Den andra rutan där det står password är våran autentiseringsruta. Username och password ger mig identifiering och autentisering. Identifiering frågar efter vem man är och autentisering ber mig bevisa vem jag är. Vad det gäller autentisering så finns det flera olika typer av autentisering vi kan använda oss av. Vi kan skala in de här i två olika grupper. Vi kan ha enkel autentisering eller multifaktors autentisering. En enkel autentisering skulle vara exempelvis att användaren får mata in ett lösenord. Det där blir en enkel envägsautentisering så att säga. Det finns även möjlighet att kunna använda multipla faktorer som autentisering. Exempelvis kan vi be användaren mata in ett lösenord och dessutom ett fingeravtryck. Vi kan be användaren mata in ett lösenord och en kod som skickas via e-posten på olika sätt så kan vi använda multipla faktorer för att avgöra om det här är en korrekt användare eller inte. Vilken typ av autentiseringstjänst som man använder sig av om vi har enkel autentisering eller multifaktor autentisering är ju naturligtvis en avvägning. Är det så att vi vill ha en fördel för enkelhet eller en övervägning för vad det kostar att göra det då kanske vi väljer den ena vägen och är det komplext vi utför eller om det är en hög säkerhetsnivå vi är ute efter då kanske vi väljer den andra vägen. Allting är naturligtvis en övervägning mellan olika faktorer och vad det är du ska skydda för någonting är ju den som vet svaret på vilket sorts skydd som behövs. Om vi ska skydda statshemligheter, ja då kanske valet faller på multifaktorautentisering. Om vi ska skydda någonting betydligt mindre värdefullt, ja då kanske det räcker med envägsautentisering. Vilken typ av autentisering vi använder oss av beror sig naturligtvis på vad det är vi vill skydda för något. En annan väldigt kul grej som har med det här att göra är ju naturligtvis lösenord. Om ni tänker på det så är det normalt sett ett vanligt enkelt lösenord som står mellan ingen åtkomst till ett system eller full åtkomst till ett system. I Wordpress-världen så vet vi att eh, om jag lyckas och mata in rätt lösenord så kan jag anta formen av vilken användare som helst. Att skapa sig bra lösenord för att logga in på en wordpress sajt blir viktigt. En av de absolut vanligaste ingångsvägarna till en databas och en wordpress sajt går via just inloggningsrutan. Att hitta på ett lösenord som är svårt att gissa blir väldigt viktigt när man håller på med wordpress sajter så en stor tumme upp för långa och krångliga lösenord. Vad det gäller lösenord så har vi här också en litet exempel på det där. <kör> Vad är då ett bra lösenord? Ja, om vi har exempelvis eh, lösenordet true, for door och tre. Okay. Vad har vi här för någonting? Vi har ett lösenord som består av stora bokstäver, små bokstäver, vi har siffror, vi har specialtecken. Om vi räknar lite på hur krångligt det där lösenordet är så kommer vi fram till att svårighetsgraden för att gissa det här lösenordet är ganska enkelt, medan svårighetsgraden för att komma ihåg det är ganska svårt. Vi vänder på det. Vi, säger istället fyra stycken slumpvis påkomna ord som vi kommer på. Orden som vi har slumpat fram är correct, Oars, battery, staple. Att gissa ett sånt här lösenord är svårt och att komma ihåg det, ja, det är mycket, mycket enkelt. Antagligen så har du redan kommit ihåg lösenordet. Faktum är att hela lösenordshanteringen som vi använder oss av idag har tagit sig från en punkt till att vara lösenord som är ja, alla krav som ställs på att registrera ett konto på många sidor. Där krävs det stora bokstäver, små, specialtecken, siffror och så vidare och så vidare. Det här ger mig möjligheten att skapa ett lösenord som är ganska dåligt faktiskt. Om jag å andra sidan tillåter bara små bokstäver fast de ska vara långa, då har jag ett ännu bättre lösenord. Lösenordsknäckning av idag handlar inte om att någon sneglar över axeln eller någon försöker att gissa sig fram till ett lösenord. Lösenordsknäckning av idag handlar i princip uteslutande om att programvara helt enkelt gissar sig fram till lösenord. Och för att komma bukt med det där så behöver lösenord vara långa. Ju längre ett lösenord är, desto längre tid tar det för en automatiserad tjänst att gissa ditt lösenord. Vilka tecken som däremot ingår i ditt lösenord, om det är specialtecken eller små bokstäver, det spelar mindre roll, men hur långt lösenordet är spelar stor